Manifestgalan i samarbete med Giro, Grolsch och Census. Oj, det hur många av dina elever då? De som har gått på Giro, det blir lite svårare, men de är ju 19 när de går ut. Mm. Så det beror ju väldigt mycket på vad de har för typ av drivkrafter de har skapat för kontakter via sina praktikplatser. Men de som har gått på den eftergymnasiala utbildningen, det är ju många där som fått jobb. Vi hade krav på oss att 80% av de som gick ut skulle få jobb, annars kunde vi kunna lägga ner utbildningen. Men alla fick ju inte traditionella musikbranschjobb, utan det kanske var på tv eller radio eller sådär. Men det beror ju väldigt mycket på eleven också. Vi liksom kan ju servera kunskapen, men det handlar om att de måste ta sig till sedan och göra någonting av den liksom. Så att, svår fråga, men det är många liksom gamla elever som man springer på i branschen, och det är skitroligt. Bra, sen så var det ju lite läskigt ett tag att det kändes som att vi skulle få ha ett musikkluster utan festival. Men igår kom nyheten att det blir en festival i Hultsfred, som berätta. Absolut. Jag har ju vetat om det ett tag, för att i och med att jag lever och verkar där nere. Men det blir otroligt roligt. Vi får se vad tysken kan hitta på. Jag pratar i 40-tal, så det är inte så kul att prata tysken, men nu 2011 så är det okej att prata tysken. Nej, men det är den här. Han har skrivit för tre år, vad jag förstår, och ska driva förstående 3 år. Jag vet inte om det finns någon härlig klausul som säger att går vi back x pengar första året, så är vi ändå peppar på det 2 år till. Det ska jag inte svara på, men det är riktigt roligt att det blir en festival igen. Det ska bli otroligt roligt faktiskt. Och vad jag förstår så kommer målgruppen ändras också. Förut var det ju 17-18-åringar, nu kommer det snarare bli 20-25 köpstarkare målgrupp. Så vi får se. Men de vill inte tälta? De vill inte det. Men på Sweden Rock gör de det, det är samma målgrupp. Fast det kanske är för att de är hårdrockare. Jag vet inte hur de har tänkt faktiskt. Tyskarna har köpt alla sommarstugor. De precis. Så är det. Vad kul. Ja, välkommen till mig. Okej, okay, sista person, sista man är Alice Kosek. Hej. Välkommen. Hej. Du är, får jag säga manager eller? Ja, your creative manager. Creative manager. Precis. För Axwell. Vet alla vem Axwell är? Swedish House Mafia kanske är ännu mer välkänt. Det var ju ni som var nominerade till alla priser som Robin har knyckt om här. Ja, det börjar bli ganska tjatigt faktiskt. Jag tror 10 nomineringar eller något sånt som ni inte har fått. Men Robin är ju värd, och det är inte så mycket man kan säga om det, utan det är bara roligt att få vara nominerad. Som det heter. Ja, men det är ju på riktigt. Alltså, det är ju det. Det är ju att få uppmärksamhet för det man gör. Även om man inte får ett pris är det ju roligt. Och ni hoppas också på en amerikansk Grammy. Har ni konkurrens med Robin även i den? Nej, det är inte Robin det. Men jo, precis. Axwell då, eller Axel då, är ju nominerad för bästa remix. Robin för dans. Och Robin för dans. Så då kan vi få dubbla vinnare där. Precis. Nej, men det är roligt. Och Axel är ju då en tredjedel av Swedish House Mafia. Som har då... ja, det är svårt att definiera nu, tycker jag. Underground och mainstream är ju mer uppmärksamhet man får för samma sak man gjorde för ett år sedan, så är man ju mainstream. Och, så det där, men jag ser oss fortfarande som underground. Okay. Fast ingen annan gör det. Men det var ju det. Ni var ju enormt stora i den nischen med egna klubbnätter på Pasha. Ja, det stämmer. Pasha, precis. Swedish House Mafia, det är 2 somrar nu. Det här blir alltså 3:e året som de har varje måndag på Pasha, som har funnits sedan mitten på 70-talet, som har en egen klubb på måndagar, och då det är slutsålt varje kväll. På Ibiza. Varje måndag. 16 veckor är slutsålt, det är 4 000 besökare. Det kör runt första hörnet och sen andra hörnet. För folk som inte har köpt biljetter i tid och sådär. Som att man reser dit och så försöker man köpa biljett på plats. Och det kan liksom bli lite problematiskt om man inte... Och biljetterna där nere säljs för nästan 700-800 kronor styck. Jag har en fråga. Mm. På Twitter så ryktades det på nyårsafton att Swedish House Mafia spelade i 3 länder på, vad var det, 12 timmar. Stämmer det? Eller var det nyårsafton? Ja, alltså det är ju så att de 3 individuellt spelar ju själva då. Och sen så spelar de ju tillsammans med Swedish House Mafia. Det är ju så att Swedish House Mafia är en konstellation, om nu vi ska prata om Swedish House Mafia, men
De är ju tre individer och så när de spelar ihop, det är som att om Robin och Beyoncé skulle köra ihop så kanske de skulle kalla sig för superstars liksom. Det är faktiskt inte så pass mer komplicerat än så, men jo, men det stämmer, de spelar ju på olika ställen och då blir det ju så att de spelar på tre. Alltså varje helg så spelar de ju, om man räknar fredag, lördag och alla tre individuellt, så spelar de ju sex länder samt varje helg. Som där varumärket Swedish House Mafia och deras varumärken exponeras. Jag vill bara understryka också att vad jag gör åt Axel. Exakt, det var din fråga. Vad gör du creative manager? Precis, jag hjälper honom med, jag har gjort fram tills för två dagar sedan, så har jag hjälpt honom med all online strategier och jag hjälper till med, jag är projektledare kan man väl också säga. Jag gör alla, hjälper till med hans egna live-framträdande och produktioner. Jag är involverad i alltså allt som inte har med musik att göra kan man säga. Jag vill veta vad du har för bakgrund. Jag har jobbat med tv i 10 år. Jag är från tv-branschen. Och har jobbat på nyheterna som, jag är ju fotograf då helt enkelt. Så jag har jobbat på TV4 Nyheterna i 3 år och sen har jag varit frilansare. Precis. Så det, jag har ingen bakgrund faktiskt i musik överhuvudtaget. Men jag har väl en känsla för internet kanske och ja. Du såg ingen framtid i tv så du hoppade på musik? Nej, alltså det var inte ett strategiskt val utan det var bara så det blev liksom. Och jag såg det som en utmaning och jag såg verkligen, jag har ju känt Axel innan han började DJa och jag såg ju hur han utvecklades och såg vad han behövde hjälp med. Och satt liksom, vi drack öl och bara, men vad fan, varför gör du inte så här och du ska göra så här och varför gör du inte så här liksom. Och sen slutade det med att han tjänade tillräckligt mycket pengar för hans träning. Jag vet inte om det var på grund av mina tips. Men... ja, det återstår att se. Vi kanske återkommer till den recensionen sen då mot slutet. Tack, vad bra. Du vet alla vilka alla är. Och vi har ju fått jättemånga bra trådar att börja dra i här. Jag tänkte om vi nu ska prata om digital musikmarknadsföring, eller modern marknadsföring, men det handlar ju väldigt mycket om digitalt och internet. Ska vi börja i den ändan? Det finns som vi sa inledningsvis melodifestivaler och Idol och de här stora breda medierna. Och sen så finns det motsatsen när man går via sociala medier. Det är intressant där att som du berättade Alex att det var kö runt kvarteret på Pasha, att live verkar hänga så mycket ihop med sociala medier. Varför är det så? Är det så? Och varför, Lina? Sociala medier är ju precis som, det är liksom en spegling av ett samhälle där människor samlas kring saker man vill göra och hjälps åt och det finns en färdig infrastruktur. Så på samma sätt vi har byggt vägar och hus och biografer och möteslokaler så har vi också på internet sådana rum och sådana arenor där vi kan göra samma grejer. Och det fiffiga med internet är att du kan mötas där även fast du bor på ett helt annat ställe. Du kanske inte är lika gammal eller samma kön eller ser ut på samma sätt. Så det finns något extremt. Om man tycker om det här med mångfald och sånt så finns det ganska häftigt som håller på att hända på internet. Vilket betyder att det sättet man kan samla sig och liksom på ett ganska demokratiskt sätt. För du sa alldeles nyss att liksom melodifestivaler och stora medier och så motsatsen sociala medier. Det behöver inte nödvändigtvis vara en motsats utan vad sociala medierna och hur man kan hitta något man gillar och sprida det till en polare. Det är ju också ett sätt att visa för medierna och de här som tidigare var nyckelaktörerna, visa för dem vad man faktiskt gillar. Se som tidigare var den dörren du var tvungen att gå igenom för att komma någon vart. Du var tvungen att få kanske ett skivbolagskontrakt för att sen bli skriven om i tidningarna för att en PR-person på skivbolaget ringde i tidningen för att sen få spela i TV. Det var det sättet du skulle göra det på för att kunna höras av tillräckligt många människor för att några av dem skulle tycka att fan, det här gillar jag. Nu behöver du inte gå den vägen längre. Nu kan du nå de här människorna ändå. Och då tänker jag, men din fråga handlar om live. Jag vet så. Kopplingen mellan nätet och live egentligen. Om jag formulerar den så här då. Räcker det med nätet? Eller räcker det med, för jag tyckte det roliga med det här Pasha-exemplet var ju att det är verkligen så här musikens ursprung. Liksom, man kan gå tillbaka till stenålders. Någon har hittat en trumma eller byggt en trumma. Det är ju så här, okej, inte för att dissa dansmusiken. Men det är väldigt långt från den digitala arenan. Liksom. Det är verkligen, så
bygger Swedish House Mafias framgång mer på live än på sociala medier? Alltså det ena utesluter ju inte det andra, det gör hand i hand självklart. Och det är ju faktiskt så att du måste ju alltid, även om du har internet och musik, så måste du ju kunna nå ut. Och det är ju lätt för oss som har nu, Swedish House Mafia har nästan 900 000 fans på Facebook, det är ju lätt för oss att nå ut. Men det svåra är ju om du har en produkt och är duktig på att göra musik, om du inte har någon som följer dig på Twitter. Vad fan ska du göra då? Och ju fler folk som ser dig live kanske följer dig på Twitter, och då börjar din grundbas med fans öka, och då är det lättare för dig att sprida din musik via Twitter så fort du börjar få fler som följer dig. Och så det går hand i hand, för att Axel och dem har ju börjat, de har ju DJat sig fram alla fans på nätet. Ja. Sen är det ju en upplevelse, det är en upplevelse, det är det de går och kollar på där. När de är i Guds öde, de går på upplevelsen av det, inte kommunikationskanalen. Nej. Det är inte som att om jag får en inbjudan på posten eller någonting, så det kan vara kul med inbjudan, men det är vad den syftar till som är det som är upplevelsen som jag vill åt. Jag vill bara återknyta till det som Lina sa. Det där att maktpositionen förskjuts. Gatekeepers pratar man ju om förr ju i musikbranschen, att, eller en journalist var en gatekeeper. Det den skrev var ju det som folk tog till sig, eller en radiopluggare, det han eller hon tyckte det var det som spelades, eller det som visades på tv. Men nu är ju vi gatekeepers. Alltså om Anton som är min elev här, lägger upp någonting på Facebook, då ser jag, han gillar det liksom, gött. Det är han som är min gatekeeper om jag tittar på vad han gör på Facebook. Eller någon annan här. Så att maktpositionen är helt förskjuten. Det är bara att kolla på hur YouTube kom till. Det var ju consumer content genererat. Det var ju konsumentgenererat material. Det var ju liksom användarna som skapade innehåll till användare. Så att det känns ju som att internet som var det bästa som hade hänt. Det är det som gör att maktpositionen har förskjutits också. De som har störst makt nu är väl egentligen de som sitter på radio som bestämmer vad som ska spelas. Sen så är det ju vi vanliga dödliga som bestämmer vad alla andra ska göra liksom. Så känns det ju som. Jag tänkte precis komma in på det att visst, det är ett komplement och det vägar ut. Men det är fortfarande så. Du kan få en hype på internet och få spelningar i Sveriges tre största städer, Göteborg, Malmö och Stockholm. Men om du ska ut i Sverige, då måste du ha traditionell media. Nästan, alltså för om du ska bli folklig på något sätt, det är klart att de kan gå hand i hand och du kan bygga ut det genom att turnera. Men många bokare idag, liksom, framförallt i Sverige märker jag, liksom, det är svårt att fixa en bokare idag om du inte kan bevisa. Och då kan du antingen ha jättemånga followers på nätet eller ha någon addering på radio. Eller liksom, men det är, liksom, det är inte det enda sättet, det är ett nytt sätt att nå ut, men det är inte det enda sättet. För att tre stycken radiopluggare eller radioprogrammerare på P3 sitter på väldigt mycket makt. För att det är fortfarande en av de rikstäckande radio. Sen finns det ju mer och mer rikstäckande kommersiell radio. Fast det blir bara ännu svårare och svårare att komma in där. Just på grund av att utbudet blir bara större och större, för fler och fler kan komma ut med sin musik. Manifestgalan i samarbete med Gyro, Census och Grolsch.